Ja, imorgon är det dags. Då ger vi oss av mot Matterhorn och Leningrad. Nu börjar vi gå mot Matterhorn. Vi är i på plan Maison. Vi har tagit liften upp hit. Och vi har sällskap av en. Vad jobbigt det här. Ja, det är lite svittigt. Men här är... Ja, Abruzzi. Äntligen. Snart där. Vi ska upp i den här skredrännan. Så vi rackar på lite grann nu. Hjälm kan vara bra att ha eftersom det hänger stenar. Jag tror att... Ja, den första enkla klättringen börjat. Anders sitter där uppe och fotar. Jag kommer efter. Vad är här för yr? Oj, vilket blodfall. Fy fan vad obehagligt. Det här var jätteläskigt. Jag har två timmar. Jag kände mig lite sliten då. Ja, jag skulle ju också då ta mig upp som första man på Whymper. Och det var ju en upplevelse i sig. När jag som rasade som första man kanske 5 meter. Ja, ja. Men Per tog sig upp. Vi hissfirade upp bryggorna. Och jag kom efter sen, slet som en gris. Blå i ansiktet. Ja, vi fortsatte upp och tog oss upp sista biten och var väl lagom slitna. Fick lite mat i oss och sen var det good night. Det var inte så jävla good night. Nej. Jag såg ganska risigt. Ja. Nu står jag väl upp i kimmen och är på väg ner. Jag har precis följt ner och Anders ska komma. Det var så här som Anders tog den här första mansmallet. Han ramlade från, precis från toppen och stannade ungefär 2 meter från botten. De var helt slut. Den har stenfall hela tiden. Ja, feelingsanken har blivit varit ruttnare och ruttnare. Inte så jätte... Majsigt och jättelösa stora stenblock här. Så jag måste akta mig för om strömmen någonting. Så ska vi vidare ner. Och jag är på andra sidan. Och dit, och så in i dimman.